Beskrivande text. En beskrivande text kan vara en text där du berättar om något. Till exempel ett djur, din hemstad, ditt hemland eller en känd person. Den här typen av beskrivande texter kallas faktatexter. Men det finns också andra typer. En annan typ av beskrivande text är när du ger någon råd och tips om någonting. Det kan vara råd om hur man ska göra för att må bra, tips på hur man ska göra när man vill lära sig ett nytt språk, råd om hur man ska göra för att hitta ett jobb, till exempel. Du ska inleda texten på ett informellt sätt, till exempel hej eller hejsan. Kommentera mottagarens situation i en kort inledning. Ge tips och råd, ett råd i taget och dela upp texten i stycken. Berätta om egna erfarenheter. Avsluta på ett informellt sätt. Till exempel lycka till, vi hörs, kram, hoppas att allt går bra för dig, hoppas att det löser sig. Några exempel på fraser som du kan använda. Du kan också, du kan även, du skulle kunna, det är viktigt att du, tänk på att, glöm inte att, försök att, mitt råd är att. När du ger någon råd kan du använda imperativ. Drick mycket vatten när du tränar. Tänk på att studera lite hemma varje dag. Cykla till skolan istället för att åka bil. Om du vill se exempeltexter och uppgifter till beskrivande texter kan du gå in på guf.se/kalmar-sfi etapp 3 skriva. Lycka till!